makt i media. Makt i media presenterar Sagan om Oden i gula bokstäver. I tidens början fanns bara eldens rike och isens rike. Isberg och flammande eld. Två jättar. En enögd och en tvåhövdad. Blå och kylig. Mellan dem ledde jättarna. Störst av allt var isjätten Ymer. Men det fanns också andra varelser. Oden tillhörde ett släkte som jättarna jagade. Ung pojke med sin bror. Men en dag tröttnade Oden på att leva i skräck. Ymer mellan tum och lillfinger, en människa han stoppar i munnen. Oden med en benknota. Med sina bröder överfallde han Ymer och dräpte honom. Det kalla isvatten som var Ymers blod översvämmade allt och dränkte nästan alla jättarna. Av Ymers kropp bildades en helt ny värld. Hans kött blev jorden, hans blod blev haven och sjöarna, och hans sinne blev den blå himlen. Ur den mull som varit jättans kropp växte nu en jättelik ask, och i dess grenverk bildades nu nio världar. Oden kallade trädet Yggdrasil och gav sig ut för att utforska det. Oden tittar ut över en vildmark av berg, skogar och slätter. Med mantel över sina lätta kläder påbörjar han sin långa vandring. Slätter, alper, mörka skogar, havsstrand och bergsmassiv. Först kom han till svartalvernas rike. Svartalverna var skickliga smeder och Oden bad dem tillverka två mäktiga vapen som skulle skydda honom på hans vandring. Han tittade på när han tillverkade dem. Spjutet Gungne som aldrig missade sitt mål och svärdet Mimung som kunde klyva allt. Oden tar emot svärdet och spjutet. Sedan besökte Oden ljusalvarnas land. Alvarna var kunniga i magi, men de ville inte avslöja sina hemligheter för Oden. Då han inte funnit trolldomens hemlighet i livet, beslöt sig Oden för att söka dem i döden. En förtrollad skog. Så han tog sitt spjut och naglade fast sig själv vid världsträdestam. Oden med bar överkropp. Med spjutet Gungne genom kroppen. Oden svimmar och beger sig ut på en ny färd. En färd genom himmelens galaxer och stjärnor. Förbi nebuloser och en glödande himmel. I tre dagar svävade Oden mellan liv och död. Och skådade in skapelsens hemligheter. Men innan hans liv helt runnit ut friade han sig själv från dödens grepp. Oden vid trädet drar ur spjutet, höjer långsamt huvudet och öppnar ögonen. Nu var Oden en mäktig trollkarl. Han skapade tecken som var laddade med magi och kallade dem runor. Glödande runor far ut från hans utsträckta hand. Nu kom Oden till en värld där ingen bodde. Han tog tre stycken och skar ut dessa, en man och en kvinna. Han kallade dem Ask och Embla och blåste liv i dem. Så föddes människorna och Oden kallade deras värld Midgård. Ask och Embla kysser varandra. Oden hörde talas om vishetens källa som låg vid Yggdrasils rötter. Han ville dricka källans vatten så att han kunde bli visast av alla. Oden på ett berg ovanför molnen.
Vägen till källan var farofylld. Först måste orden passera genom Jotunheim. Där bodde trollen och de jättar som överlevt den stora översvämningen. Sedan kom han till den rot som draken Nidhugg gnagde på. Förbi krypande svampar, jättesniglar och småjättar går han in i roten. Dimman tätnar. Bakom en stor gren gömmer sig en taggig, enorm drake. Odin rycker tillbaka. Draken öppnar munnen. Titta på Odin. Sprutar eld mot honom. Odin använder en förtrollad blick mot Gungnes spets. Spjutet skickar iväg en kraftstråle mot drakens näsa. Draken får en smäll på näsan och blir snäll. Så vänder sig Odin om och går vidare. Till slut kom han till vishetens källa som vaktades av Odins morbror Mimer. Odin nedanför vattenfallet på ena sidan av ett vattendrag bugar sig för Mimer. Tar sin hand mot hjärtat och visar att han med fred vill smaka på vattnet. Du får inte dricka Odin. Svarar Mimer med smaragdgröna ögon. Odin suckar, funderar, vänder sig om mot fallet och... Då plockade Odin ur sitt ena öga och släppte ner det i vishetens brunn. Nu kunde han se allt som hände i de nio världarna. Ögat spejar i vattnet. Odin slog sig nu ner i ett vackert land och kallade det Asgård. Gröna, stora dalar fyllda av träd. Grön, vacker natur. Han byggde sitt mäktiga hus, Valhall. Han gifte sig och fick många barn. Då Odin var allseende kunde han skåda både bakåt i tiden och framåt. Han visste därför att till slut skulle det godas och det ondas krafter drabba samman. En dag kom detta stora slag som kallas Ragnarök. Här mötte Odin sin värsta fiende, Fenrisulven. Och trots Odins magi och trots hans vapen var mäktiga slukade ulven honom. Ulven, fem gånger så stor, slukar Odin. Så slutade sagan om Odin. Så som Odin själv med sitt allseende öga alltid vetat att det skulle sluta. Odin med en läderlapp för ena ögat och sitt svärd i handen. Odin spelas ut av Joakim Strömgren. Odins bror, Linus Lennartsson. Berättare, Anette Gullming. Övriga medverkande, Klasse Karlsson, Ronneby Live-sällskap. Idé och utformning, Joakim Strömgren. Manus, Joakim Strömgren och Rickard Svensson. Redigering och effekter, Rickard Svensson. Assistenter, Jenny Lenemark, Maria Henriksson, Linus Lennartsson med flera. Musik, Kevin MacLeod, Audio Network. Kostym och rekvisita, Martin Merkel, Lilith Mattsson, Rickard Svensson. Arkivklipp, Videoblocks, Pound 5. Produktion, Maktimedia 2014-2015. Syntolk, Peter Liljekrona, syntolkning nu.